Allihopa, Joel här. Nu står jag här och lagar lite köttfärssås och spaghetti. Det här ser ut. Där. Då är spaghetti här. Här kokar spaghetti. Där står jag och lagar lite köttfärssås här. Vad tycker ni? Hur ser det gott ut? Det här ska bli jättegott. Eller hur? Det här ser ut. Visst är det vattnat i munnen? Ja, så ser det ut. Så det ska bli jättegott det här. Ja, spagetti och köttfärssås. Ja, det ska bli så smaskigt. Hej då på er allihopa. Hej då. Så det ser ut. Hej då.